Ok, O si sta rytio tio x y adaranat fem x adaranat fem y. Så här har vi 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med x multiplicerat med y. Här är det 5 multiplicerat med x. Här är det 5 multiplicerat med y. Så gemensam faktor är 5. Det är bara 5. Då har vi 5, bryter vi ut. Den som är kvar här är 2xy. Addera med. Den som är kvar där på andra är x. Addera med. Den tredje. Y. B. Har vi 2x. Subtraherar med 4x. Subtraherar med 6xy. Så har vi. Upphöjt till 2. Så har vi 2 multiplicerat med x. Här är vi 2 multiplicerat med x. 2 gånger 2 menar det ju. Multiplicerat med x också. Här är ju 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med x multiplicerat med y. Så finns 2x där. Finns 2x där. Finns 2x där. Så har vi 2x som är gemensam faktor. Det finns inget mer kvar så skriver vi gånger 1 där. 1 minus, den som är kvar här är 2x. Den som är kvar här är 3y. Okej? Så har vi C. Då har vi 8xy. Och därmed 12x upphöjt till 2. Så tar vi med 4x. Så har vi 4 multiplicerat med 2 multiplicerat med x. Multiplicerar med y. 4 multiplicerar med 3 multiplicerar med x multiplicerar med x. Har vi 4 multiplicerar med x multiplicerar med 1 gör jag direkt där. Därför jag ser redan att vi har 4x här. Och sen 4x där. Så har vi 4x utanför parentesen. Den som är kvar för den första termen är 2y. Andra termen plus 3x, tredje termen minus